Massa på er alla människor, barnen. Nu kommer vi till kapitlet XXXIX. Och det var romerska siffror. X var 10 och X var 10 till och X var 10 till. Det blir 30 det, ja. Och sen var det Y och X. Då blir det 1 minus 10 minus 1 blir det, va? X minus 1. Därför att ettan står framför x:et och då blir det 10 minus 1, så då blir det 39. Framöver Gästrikland heter den här avsnittet, det kostbara bältet, onsdag den 15 juni. Örnen fortsatte att flyga tills han hade kommit ett gott stycke norr om Stockholm. Där sänkte han sig ner i en skogsbacke och lossade greppet varmed han höll fast pojken. Men denne kände sig inte för fri än att han började springa tillbaks mot stan allt vad han förmådde. Örnen gjorde då ett långt hopp, han upp pojken och la foten över honom. Är det din mening att vända tillbaks till fängelset, frågade han. Vad har du med mig att göra? Jag måste väl få gå vart jag vill för dig, sa pojken och försökte komma undan. Då fattade örnen stadigt om honom med sina starka tår, lyfte och for återigen norrut. Nu flög örnen med pojken över hela Uppland och stannade inte förrän han kom till det stora vattenfallet vid Älvkarleby. Han slog ner på en sten som låg mitt i älven strax nedanför det brusande fallet och släppte på nytt lös fången. Pojken såg genast att här fanns ingen möjlighet att rymma från örnen. Ovanför dem kom fallets vita skumvägg nedstörtande och runt omkring dem strömmade älven fram som en mäktig fors. Han var mycket förbittrad över att på detta sätt göras till ordbrytare. Han vände ryggen åt örnen och ville inte säga ett ord till honom. Men när örnen nu hade satt ner pojken på en plats där denne inte kunde undkomma, berättade han för honom att han hade blivit uppfostrad av Akka från Kebnekaise och att han hade råkat i fiendskap med sin fostermor. Och nu kanske du förstår, Tummetott, varför jag vill föra dig tillbaka till vildgässen, sa han till sist. Jag har hört sägas att du står högt i gunst hos Akka, och det var min mening att be dig medla fred mellan oss. Så snart pojken begrep att örnen inte hade fört bort honom bara av egen sinne, blev han vänlig mot honom. Jag hade bra gärna velat hjälpa dig med detta som du ber mig om, sa han. Men jag är ju bunden av mitt löfte. Och nu berättade han i sin tur för örnen hur han hade råkat i fångenskapen och att Clement Larsson hade lämnat skansen utan att ge honom fri. Men örnen ville i alla fall inte avstå från sina planer. Hör nu på mig, Tummetott, sa han. Mina vingar kan bära dig vart du vill komma och mina ögon kan leta rätt på vad som helst du vill finna. Tala om för mig hur mannen såg ut som tog löftet av dig och jag ska söka upp honom och föra dig till honom. Sen blir det din sak att förmå honom att ge dig fri. Detta tyckte pojken var ett gott förslag. Jag märker nog, Gorgo, sa han, att du har haft en så vis fågel som Akka till fostermor. Han beskrev därmed Clement Larsson med mycket noga och han tillade att han hade hört sägas på skansen att den lille spelmannen skulle vara från Hälsingland. Vi ska söka genom hela Hälsingland från Lingbo till Mellansjö, från Storberget till Hornslandet, sa örnen. Imorgon innan kvällen ska du komma till tals med karln. Nu lovar du visst mer än du kan hålla, sa pojken. Jag vore väl en dålig örn om jag inte dugde till så mycket, svarade Gorgo. När Gorgo och Tummetott rest från Älvkarleby var de goda vänner och pojken satte sig att rida på örnryggen. På så sätt kom han återigen i tillfälle att se något av de trakter som han for framöver. När han hade burits i örnens klo hade han ingenting kunnat se. Det var nästan väl för honom att han inte hade så bra reda på sig.
För om han hade vetat att han denna morgon hade rest fram över Uppsala högar, Österby stora bruk, Dannemora gruva och Örbyhus gamla slott utan att få se något av dem, hade han säkert blivit rätt bedrövad. Örnen bar honom nu med god fart bort över Gästrikland. I södra delen fanns inte mycket som kunde fängsla blickarna. Där utbredde sig en slätt som nästan överallt var täckt med granskog. Men längre mot norr sträckte sig tvärs över landskapet, från Dalagränsen till Botniska viken, en vacker trakt med lövträdsbeklädda kullar, blanka sjöar och forsande strömmar. Här låg folkrika socknar omkring sina vita kyrkor, vägar och järnvägar korsade varandra. Husen låg vackert inbäddade i grönska och blommande trädgårdar sände ljuvliga dofter upp i luften. Ut med vattendragen fanns flera stora järnverk, sådana som pojken hade sett i bergslagarna. De låg med tämligen jämna mellanrum i en enda rad ända fram mot havet, där en stor stad utbredde sina vita husmassor. Norr om denna rika bygd vidtog åter mörka skogar, men där låg inte landet slätt under dem, utan höjde sig till åsar och sänkte sig till dalar, som ett upprört hav. Det här landet är klätt i granriskjortel och gråstensströja, tänkte pojken för sig själv. Men kring midjan bär det ett bälte, som inte har sitt like i kostbarhet, för det är utproterat med blånande sjöar och blommande hagar. De stora järnverken pryder det som en rad av ädla stenar. Och till spänne har en hel stad med slott och kyrkor och stora klungor av hus. När de resande hade färdats en bit uppåt den norra skogstrakten slog Gorgo ner på översta toppen av en kal bergshöjd. Och då pojken hade hoppat ner på marken sa örnen: här finns villebråd i skogen och jag tror inte att jag kan glömma fångenskapen och riktigt känna mig fri förrän jag har fått dra ut på jakt. Du blir väl inte rädd om jag får ifrån dig? Åh nej, det blir jag väl inte, sa pojken. Du kan gå vart du vill, bara du finns här när det lider mot solnedgång, sa örnen och for sin väg. Pojken kände sig allt rätt ensam och övergiven där han satt på en sten och såg ut över den nakna bergsmarken och de stora skogarna som låg runt omkring dem. Men han hade inte suttit där länge förrän han hörde sång nerifrån skogen och såg något ljus röra sig inne bland träden. Han såg snart att det var en blå och gul fana och han förstod av sången och det glada glammet som han hörde att fanan bars i spetsen för ett helt tåg av människor. Men det dröjde länge innan han kunde se vilka de var. Fanan fördes fram på slingrande stigar och han satt och undrade vart den och de som följde efter den skulle styra kosan. Han kunde ju aldrig tro att de skulle komma upp till den fula ödsliga bergvidden där han satt. Men det gjorde de ändå. Där kom fanan fram i skogsbrynet och efter den kom alla de frammyllrande som hade visat vägen. Det blev liv och rörelse över hela höjden och den dagen fick pojken så mycket att se på att han hade inte tråkigt ett enda ögonblick. Skogens dag heter nästa avsnitt. På den breda bergsryggen där Gorgo hade lämnat Tummetott hade det gått fram skogsbrand för en 10 år sedan. De kolnade träden var fällda och bortförda och det stora brandfältet hade börjat beklädas med växtlighet i utkanterna där det gränsade till den friska skogen. Men största delen av höjden tedde sig naken och ohyggligt ödslig. Svarta stubbar stod kvar mellan hällarna som ett vittnesbörd om att här hade funnits en stor och präktig skog, men inga unga trädtelningar sköt upp ur mark. Folk undrade över att det gick så långsamt för bergshöjden att återbeklädas med skog.
Men man tänkte inte på att när skogsbranden hade gått fram där hade marken varit utan fuktighet efter en lång torka. Därför var det inte nog med att träden hade brunnit och att allt växande på marken, djungeln och getporsen och mossan och lingonriset också hade strukit med. Utan själva myllan som täckte berggrunden hade efter branden blivit torr och lös som aska. Den virvlade upp i luften vid varje vind och som höjden låg utsatt för blåsten hade den ena hällen efter den andra blivit rensopad. Regnvattnet hjälpte naturligtvis till att föra bort myllan och sedan nu vind och vatten hade hållit på att feja av berget i hela 10 år låg det så kalt att man knappast kunde tro att det skulle komma att förbli öde ända till världens sista stund. Men en dag i början av sommaren samlas alla barnen i den socken där det avbrända berget fanns framför ett av skolhusen. Vart och ett av barnen hade hacka eller spade på axeln och matsäcksknyte i handen. Så snart alla var komna drog de ut i ett långt tåg uppåt skogen. Fanan bars i spetsen. Lärare och lärarinnor gick vid sidan och efter följde ett par skogvaktare och en häst som drog ett lass med tallplantor och granfrön. Det där tåget stannade inte i någon av björkhagarna som låg närmast bygden. Nej, det bar av långt inåt skogen med den. Det följde den gamla fäbodstigarna och rävarna stack förvånat fram sina huvuden ur lyorna och undrade vad det här var för fäbodfolk. De tågade förbi gamla kolbottnar där milorna brukade resa som höstarna. Och korsnäbbarna vred sig på sina krokiga näbbar och frågade varandra vad det var för slags kolargubbar som nu trängde in i skogen. Så kom tåget då till sist upp till den stora avbrända bergvikten. Där låg stenarna nakna utan de fina linnérankorna som en gång hade klätt den. Hällarna var berövade den vackra silvermossan och den vita behagliga renlaven. Omkring det svarta vattnet som hade samlats i klyftor och fördjupningar fanns det inte någon harsyra och inga kalla blad. De små jordfläckarna som ännu låg kvar i skrevor och mellan stenar var utan ormbunkar, utan skogsstjärnor, utan vit pyrola. Utan allt det gröna och röda och lätta och mjuka och siliga som brukar kläda skogens botten. Det var som om det hade gått en ljusning över den gråa bergshöjden när socknens alla barn spred sig över den. Det var åter något glatt och fint och friskt och rosigt. Det var ungt och växande. Kanske att dessa skulle hjälpa den övergivna stackaren till lite liv igen. När barnen hade vilat sig och ätit grep de till hackor och spada och började att arbeta. Skogvaktarna visade dem hur de skulle bära sig åt och de satte ner planta efter planta på alla de små jordfläckar som de lyckades upptäcka. Medan barnen planterade gick de helt förnumstiga och talade med varann om hur de små telningarna som de satte ner i jorden skulle komma att binda myllan så att den inte kunde blåsa bort. Och inte nog med det, utan det skulle bildas ny mylla under träden. Och i den skulle det falla frön och om några år skulle de kunna plocka både hallon och blåbär här, där det nu bara fanns kala hällar. Och de små plantorna som de satte skulle ju så småningom bli till höga träd. Det skulle kanske komma att bygga stora hus eller granna skepp av dem. Men om barnen inte hade kommit hit och planterat medan det ännu fanns lite jord kvar i skrevorna, då hade all myllan blivit bortförd av vind och vatten och berget hade aldrig mer kunnat bli skogbeväxt. Ja, det var väl för väl att vi kom hit, sa barnen. Det var i sista laget. Och de kände sig otroligt viktiga.
Under det att barnen arbetade uppe på berget gick far och mor hemma och om en stund började de undra hur barnen räddade sig. Det var ju bara spektakel förstås att sådana skulle plantera skog. Men det kunde ju i alla fall vara roligt att se hur det gick för dem. Rätt som det var både far och mor på väg upp i skogen. När de kom in på fäbodstigen råkade en av de flera grannarna. Ska ni upp till brandfältet? Ja, vi ska så, ja. Upp och se på barna. Ja, upp och se hur de bär sig åt. Det blir väl bara lek av det. Inte skulle det bli väl många skogsträd utsatta av sådana. Vi har tagit med oss kaffepannan så att de kan få lite varmt eftersom de ska leva på matsäck hela dagen. Så kom far och mor upp på berget. Och först tänkte de bara på hur vackert det tog sig ut med alla de små rosenkinderna som var spridda över de grå hällarna. Men sen la de märke till hur barnen arbetade. Hur somliga satte ut plantor och andra drog upp fåror och sådde frön. Och några ryckte bort ljung för att den inte skulle få förkväva de små träden. Och de såg att barnen tog arbetet på allvar och var så ivriga att de knappt hade tid att se upp. Far stod en stund och tittade på och så började han rycka upp ljung. Bara på lek liksom. Barnen var läromästare, för de var redan hemma i konsten. Och de fick visa far och mor hur de skulle bära sig åt. Det gick så att alla de vuxna som hade kommit för att se på barnen tog del i arbetet. Då blev det förstås mycket roligare än det hade varit förut. Och om en stund fick barnen ännu mera hjälp. Det behövdes flera verktyg där uppe och ett par pojkar med långa ben skickades ner till bygden efter hackor och spadar. När de sprang förbi stugorna kom de hemmavarande ut och frågade: Vad står på? Har det hänt någon olycka? Åh nej då, men hela socknen är uppe vid brandfältet och planterar skog. Är hela socknen där? Då ska vi väl inte sitta hemma, sa folk. Så kom människorna strömmande upp till det avbrända berget. Först stod de stilla en stund och såg på. Så kunde de inte låta bli att ge sig in bland de arbetande. För det kan vara så roligt att gå och så sin åker på våren och tänka på säden som ska komma upp ur jorden. Men detta var något ännu mer lockande. Det var inte bara svaga strån som skulle komma upp ur den här sådden, utan det var starka träd med höga stammar och mäktiga grenar. Det var att ge upphov inte bara åt en sommars gröda utan åt många års växtlighet. Det var att väcka insektssurr och trastsång och tjäderspel och allt slags liv på den ödsliga bergvidden. Och så var det liksom ett minnesmärke som man reste sig, som man reste inför kommande släkten. Man kunde ha gett dem en kal, naken höjd i arv och nu skulle de istället få en stolt skog. Och när de efterkommande besinnade detta skulle de förstå att deras förfäder hade varit ett gott och klokt folk. Och de skulle tänka på dem med vördnad och tacksamhet. Och imorgon, då kommer Nils Holgersson på Örnen att hinna fram till Hälsingland som ligger strax ovanför Gästrikland. Och vet ni vad det är för speciellt med Gästrikland? Jo, det är det första landskapet söderifrån som ligger i Norrland. Först kommer Gästrikland och sen kommer Hälsingland och sen kommer Medelpad. Och så kommer Ångermanland och så kommer Västerbotten och så kommer Norrbotten. Och åker man mot väster så kommer Lappland, stora Lappland som
som är upp mot fjällen, både i Norrbotten och Västerbotten. Och nedanför där så kommer Jämtland och längst ner kommer Härjedalen innan Dalarna tar vid. Och Härjedalen och Gästrikland ligger inte långt ifrån varandra. Men då ska vi höra om Hälsingland nästa kväll. Ha det så bra på er allesammans och mossa mossa på er. Mossa mossa, sov gott.